man hemma i Västerås igen. Ja du Lin, här kan du fråga mig om vad som helst i den här stan, för den kan jag som min egen ficka. Den där statyn som vi åkte förbi, ja. Vem var det? Den kom jag inte på rak arm ihåg, men om du frågar mig om vägen till E20 så är det precis rakt snett upp här. Jajamensan. Fast ärligt talat, jag förstår inte varför vi ska åka omkring och ställa oss in hos ungdomsförbunden här. Varför skulle de inte rösta på oss, va? Kanske för att du är 55 och de inte är det. Nej, men käraste Lin, är det någon som kommunicerar på ungdomars vis? Det är väl jag. Varsågod. Göteborg imorgon, Helsingborg söndag och så avslutar vi i Malmö måndag kväll. Så är det, så är det. Känns det inte konstigt att bo på hotell? Va? I sin egen stad. Du har ju ett hus som står helt tomt. Ja, ja, men idag kan jag verkligen inte bo där, för vi har lovat Frida hon ska få kalas. Det lovade vi långt innan vi flyttat till Stockholm. Ja, fast Frida är en bra tjej, så hon känner ansvar och hon vet precis var gränserna går, så det ska nog gå bra. Varför måste man krossa det egentligen? Is smakar väl is? Jag vet inte. Men det står att man ska göra det, och då gör vi det. Om vi träffas tar vi det ordentligt. Ja. Skickar det med min tand. Alltså, mina föräldrar skulle aldrig låta mig utsätta hans av så här. Gör det egentligen? Lätt. Förtroende, ärlighet. Så får man inte bli påkommen när man ljuger. Mm. Officiellt är vi här för att titta på hästhoppning och sova skavfötters. Hur naiv är din pappa egentligen? Jag sätter honom på tv. Så fast värre. Yes. Hur gick det med ungdomarna idag då? Jodå, de förstod nog innerst inne att vi vill föra precis samma politik som dem. Och låginkomsttagare och höginkomsttagare också. Plus pensionärer och lantbrukare naturligtvis. Hur gick det själv? Du har ett problem. Din fru vill säga någonting. Jaha, okej. Hej älskling, det är körförbud på bilen. Och det nya skattemärket ligger i villan. Körförbud, skojar du? Jag ska köra 40 mil imorgon, de kan ju inte bara ge oss körförbud sådär. Jo, de kan det. Om man inte har satt på skattemärket så kan de det. Fast han är i kontroll kommer ju kvällstidningarna slå upp läger här utanför. Hörde du det? Ja, men är du säker på att det ligger hemma då? Ja, jag är helt säker på det. Och jag vet att Frida kommer att bli skitförbannad om du åker hem och hämtar det. Ja, men vi gör så här. Fort in och fort ut så har vi tur så märker de inte att jag varit där en gång. Okej. Okay. Stort tack för att du berättade om skattemärket. Där hade han kunnat ställa till det. Vet du förresten att de bor på samma hotell under resan? Ja. Nej, jag bara tänkte. Lin är ju ung och attraktiv. Om du försöker göra mig svartsjuk igen så kommer du inte att lyckas. Jag tänkte bara att eftersom han nu bor på hotell med Lin så kanske jag kunde bo i övernattningslägenheten med dig. Följa mig ut det hela bara lite på prov. Jag litar på Theo. Kan du lita på mig också? Jag skulle aldrig försöka krypa ner i din sovsäck igen. Det var ju dumt av mig. Mitt enda försvar är att jag var juniorscout då. Och som sådan lydde jag under andra regler än ledare och senior. Tack så. Hej Lin, Theo här. Du var tvungen att göra ett litet ärende här. Men... när du hör det här meddelandet kan du väl ta och ringa mig? Bra. Så, och så 2 centiliter päronlikör. Vilken var det? Den här tror jag. Eller? Nej, det är konjak. Den här. Bra. Och rom. Var den här va? Det är ju värsta kemilektionen. Vänta, det står att isen skriver först. Har du lagt is? Alltså shit, om det ska vara så här krångligt att bli full, vad är poängen? Fast du har ju läkarspriten också. 96% och det smakar typ ingenting. Kanske kan blanda ut det med läsk eller något. Thank you.
Hej Lin, vad bra att du ringde. Ja. Jo, jag vill inte att de andra hör. Jag vill att du tar en taxi hit. Jag är ju villan. Jag vet det, men jag vill att du kommer hit och hämtar mig med taxi. Det är för omöjligt att få tag i en taxi så här dags. Jag vet att jag inte kunde åka hit, men jag var helt enkelt tvungen, förstår du? Pappa. Hejsan. Hej, hur står du till? Ja, jag var bara åkt förbi här, så tänkte jag kilar in och säger hej. Hej. Mm. Ja, älskling, jag vet att vi lovade att ha kalas. Jag vet det, för att... Men det är så att jag ska hämta en liten sak och sen är jag borta. Har kalaset börjat förresten? Ja, eller alltså vi checkar middag, tv och chips. Oh, vad mysigt det låter, vad härligt. Jag kanske ska säga god dag. Nej, okej, nej. Jag kilar upp 2 sekunder så är jag borta, så bra. Hej, Sjöndig, det var jättekul att ni kom. Kan jag ta dem här? Ta dem. Frida, vad gör du? Ändrade planer. Kan någon kolla tvn om det går någon hästhoppning? Och sen popcorn och boy vore jättebra. Frida, vad är det? Min pappa är här. Va? Du sa ju att de var i Stockholm. De var i Stockholm, men nu gör jag inte det längre. Skitsamma, skulle bara hämta någonting så fortsätter vi igen. Snälla. En halvtimmes hästhoppning och så kör vi igen. Jo, men jag är ju i den lådan precis nu. Det är klart jag kan skilja på höger och vänster. Jag är väl politiker, herregud. Nej, det måste ha kommit med till Stockholm. Vänta. Frida! Kan du öppna din linn? Frida! Vänta. Frida! Kan du öppna din linn? Ja, absolut. Gör det du ska bara. Jag öppnar. Jenny, hur många har du sagt till att vi ska festa här ikväll? Ingen. Jag tycker bara. Och du? Inte så många. Jensa, Lucky, Sebbe, Lingo. Ja, bra, tack. Verkligen jätteschysst. Nästa gång du bjuder in hela fordonsprogrammet så vore det jättekul om du sa något till mig först. Frida, släpper du upp Lin? Det var glassbilen. Eller pizzabudet som kom. Gud, hörni, jag håller på att bli min egen pappa. Hej! Hey. Ursäkta, kan du bara vänta? Hörni, tja! Hej! Här är du. Ja, jag är uppe och letar efter det här märket här. Jag hittar inte det faktiskt. Det måste ha kommit med till Stockholm. Jag är jätteledsen att jag kom och störde ditt lilla kalas här. Nej, men stanna. Varför det? För jag älskar dig. Har det hänt något? Nej, bara det vore kul om du var här ikväll. Jaha, göra sällskap där nere, var kul. Nej, eller mer om du var här uppe, helst. Vad var det? Ingenting. TVn, hästhoppning, någon som rev ett... Nej. Pappa! Pappa, jag är gravid! Frida, vad är det här för någonting? Du sa faktiskt hästhoppning. Men fy fan, pappa, hur dum får man vara? Jag är 15 år. Okej, festen är över. Gå hem nu. Gå hem nu, sa jag. Hallå? Hallå? Hej, Erik. Hej, du, vi behöver gå igenom lite här inför mötet i Göteborg. Kan vi göra så att jag ringer dig om en liten stund? Är det okej? Theo, vad är det? Hittar du inte märket? Jo då, jag har hittat det. Inte riktigt ännu, men jag löser det där. Ja, det har uppstått ett litet problem helt enkelt. Vadå? Ja, det är så att Frida har ett litet kalas här, kan man säga. Ta det lugnt nu. När du säger kalas, menar du då fest? Och när du säger Frida, menar du då din dotter som är ungefär 5 år för ung för att handla på systemet? Jan-Erik, jag försöker lösa det här så gott jag kan. Du... Hör på mig. Lös ingenting. Åk därifrån. Jag har någon sett dig? Ja, alltså sett och sett. Nej, jag... Du, Theo, hur sugen på en skala är du på att förklara för kvällstidningarna varför du och din minderåriga dotter har spritfest i ditt hem? Jan-Erik, ibland är du jätteduktig på att motivera folk. Hej. Frida! Frida! Det har hänt en grej. Spritfest. Jag förstår inte hur jag kunde lita på henne.
Den stora frågan är väl hur du kan lita på Theo. Okej, okay. Skit i det. I rest my case. Jag tar inte den där diskussionen igen. Du vet var jag står. Jag älskar honom. Tillsammans med sisådär 40% av svenska folket. Ja, det finns en liknelse med flugor och kor som dyker upp i huvudet på mig. Ja, ja. Folk är som du. De förstår inte sitt eget bästa. Det kallas demokrati, Jan-Erik. Ja, jag sa just det. Du får inte bo här, även om du har egen sovsäck. Frida, jag måste åka härifrån nu, men Linn kommer att hjälpa dig, okej? Okay? Pappa, var ska du? Hämta jackan. Men vad som hände, jag har inte varit i huset överhuvudtaget. Kom ihåg, jag har aldrig varit här i huset. Det är Linn. Hej. Hej. Är det du? Nej. Jo. Det är det. Tjena. Tjena. Hejsa. Nej då, jag hade svängarna förbi här så att jag tänkte jag går in och vattnar lite blommor, tänkte jag. Det skulle ju vi göra. Ja, nej, jag ville bara kolla att det blev ordentligt gjort. Så att... Ja, men det blev väldigt fint. Jättefint verkligen. Det växer som bara den. Det är som spön i backen, kan man säga. Du skulle inte kunna sänka musiken lite medan du vattnar? Musiken? Ja. Jo, den kanske jag ska sänka lite grann. Ja, okay. Tack så bra. Hej. Hej. Jessica, varför ligger det en 15-årig medvetslös person i min säng? Va? Jag skulle bara hångla lite. Okej, okay. Men nu förstår du så här, va? Att det här är min säng. Och är det någon som ska hångla i den så är det faktiskt jag. Jag är inte med dig. Var är Frida? Hon skulle hämta Jeppsons kompis. Jeppson? Ja. Kan vi göra så här att du hämtar Frida och så ser jag till att Jeppson andas. Kan du hämta henne nu? Frida! Frida! Jepson, vi har spolare överallt. Men de håller på med, de vägrar gå ifrån. Nu är det jag, polisen. Nej, du kan inte göra det. Alltså, pressen skulle skriva pappa i flera veckor. Frida! Vad sa de? Inte mycket. De har hittat din pappas vinkällare. Okej, jag ska ringa polisen. Men vad ska jag göra, Jan-Erik? Jag har en hel jävla Woodstock-festival nere i vardagsrummet här. Jag kommer ju inte fram på taxi, herregud. Jag är ju fast fullkomligt här, va? Ja, tänk dig själv här. Spritfester sänkte Theo Rosén. Orgie i partiledarens villa. Theo Rosén säger, jag vet ingenting. Nej, ja, men stressa mig inte. Ja, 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 okej. Okay. Ja. Ja, du. Jeppson. Bli aldrig politiker. Vill du ha det riktigt jävligt någon gång så ta och slå det på foten istället hårt. Det är mycket enklare. Jag har varit ung, Frida. Det var länge sedan jag hade för mig. Tack. Gå nu. Mm. Vi löser det här. Pappa, du har inte druckit den där, va? Hur så? Du har precis satt i dig 33 centiliter läkarsprit utspätt med lite cola. Dricka upp en hel petflaska sprit utan att märka det. Ja, men herregud, jag har inte druckit Coca-Cola sen det hette Jolly och man skar sig på kapsylen. Ja, herregud, Theo, säga vad man vill, men du är ju verkligen ungdomlig av dig. Tack så bra. Okej, så här. Du måste se till att försöka få upp det igen. Få upp det? Hur menar du? Jag får upp, bli nykter. Ta ett glas vatten, häll i salt, svep det. Åh, nej. För fan. Kom igen nu. Okej, okej.
Frida! Öppna Linn! Vad bra att du kunde... Men vad fan nu då? Jag tyckte du sa att du skulle sänka. Ja, men hur ska jag hinna sänka om du springer här hela tiden stup i kvarten? Du har fest här, eller hur? Nej då, det här är bara en liten hälsodrink. Drick. Hälso. Ja, skitsamma. Max och mig bara. För huvudet. Du vet, en tablett. Theo, är du full? Nej, det är jag inte. Tvärtom. Bara aning stressad bara. Men det är rätt okej. Så. Ja, ja, jag ska stänga av musiken. Ja? Mm. Han är borta. Jaha, vem då? Jeppson. Ja, vad bra. Kan någon sänka? Men själva fan. Vad är det nu då? Ja, hej, var är du? Bra. Vad fint att du kunde komma. Ja, jag skyndade mig så fort jag kunde, men det var väldigt mycket trafik. Bra. Jag ska bara hämta jackan. Theo, är du full? Nej. Du, be taxichauffören vänta, jag kommer en sekund. Nej, men jag tog ingen taxi, jag tog din bil. Är du inte klok? Det är ju restriktionsförbud. Det är restriktionsförbud, vad heter det? Förkörsförbud på den. Förkörsförbud? Ja, men du vet väl. Nu gör vi så här, så att jag öppnar i garaget och du kör in i garaget. Så är det. För att? För att jag säger så! Frida! Frida! Okej. Det står en grön bil utanför garageporten där nere. Vem ser den? Hör ni vad jag säger? Okej. Det står en grön sportbil utanför garageporten. Vem är den? Vem ser den, frågar jag? Okej. Då slår jag in framrutan då. Det är min. Okej, okay, då ska jag... Tjena. Mm. Jätteflådig bil du har, väldigt. Men det är inte min, det är farsans. Mm. Okay. Jag är bara 16. Okej. Okay. Vad säger du? Är du bara 16? Har du ingen körkort? Ja, men okej, okay, men då kör jag den. Så där kan jag tala om för dig att det snackar du och jag om sen. Den saken är klar. Fint. Ja. Vänta. Theo, ja. Vad håller du på med? Men den står i vägen, jag ska bara flytta på den. Snälla. Snälla Theo, lyssna på mig. Bråka inte. Du är partiledare. Ja, ja, ja. Du har druckit och... Bara lite. Tänker köra bil. Det är en jättedålig kombination. Jag ska bara backa några decimeter. Theo. Och hur tycker du att det gick? Sådär, va? Linn, vad som än händer så det var du som körde, okej? Okay? Ja, du tror inte att det kommer bli rätt svårt med tanke på var du sitter? Nej. Okej, okay. Byta. Fort. Gud. Tyst. Jag har ju varit här då. Hejsan, det är Rosén. Hej. Jag vill bara säga att jag tycker ni gör ett storartat jobb. Ni är en heder för samhället, det tycker jag. Mm. Och gick det här till dem? Ja, nej, det var jag. Vet du, det var jag. Du vet, tjejer och bilar, det funkar ju aldrig. Ja, nej, men du, visste du om att R betyder bakåt? För att jag var helt övertygad om att det var rakt fram. Nej, jag har ingen aning om det. Nej, skitkonstigt. Uh-huh. Nej, men så nu, vi tänkte byta här nu så att han tar över. Så det var alltså du som körde? Ja, precis. Skulle du kunna tänka dig blåsa den här? Absolut. Åh, det blir nog bäst. Jag tar och kilar in så länge. Så här man skulle ha gjort från början. Du vet hur mycket du skulle få från Aftonbladet om du plåtar här, va? Jessica, jag bor med honom. Om jag hade plåtat allt jag hade sett här efter en motorcykel nu. Frida! Frida! Kom igen till och förna spriten fort. Och ta ut dem här nu. Jag tror att han tänker fel.
Den stora lådan, okej. Här, ja. Jag hittade det. Ja, jättebra. Tack snälla för hjälpen. Det var ingenting. Du, Lin? Ja? Gick resan bra? Ja. Alltså, Jan-Erik trodde att kanske Theo försökte krypa ner i din sovsäck, om du förstår vad jag menar. Nej, verkligen inte. Nej, får jag prata med honom? Ja, jag vet inte riktigt. Han... Är han inte där? Jo, men... Du, Sonja, kan du... Häng kvar. Alltså, ni är beundransvärda. Jag älskar er helt enkelt. Så är det. Vems är bilen? Här är den! Här. Ja, jag tog bort det gamla, så här är det nya. Ja. Lin, har jag sagt till dig hur mycket jag älskar dig? Sonja, han menade inte det där. Han är ju... Jan-Erik! Ta med din sovsäck och kom hit! Det är viktigt för en politiker att vara en god förebild, tycker jag. Att man har ett rent förflutet. Jag har aldrig själv varit i klammeri med rättvisa. Moral är något mycket, mycket viktigt för mig. Man har moral, solidaritet... och moral. Att jag skulle ha ätit upp kaffebrödet på Fridas skolresa, det får man nog sätta på elakt förtal-kontot.